Dagens tips handlar om hur du får en bättre bollträff genom att skapa en bättre centrering. Jag ser väldigt många golfare som rör sig i sidled på det här sättet, vilket gör det svårt att kontrollera vart klubban slår ner. Enkelt sätt att träna. Fötterna helt ihop. Ställ upp dig. Börja med en järnsjua. Och härifrån träna på att rotera. Rotera igenom. Här tränar du snabbt upp balansen, vilket gör att du träffar bollen mycket, mycket bättre. Lycka till!